Jag heter Stella och jag blev mobbad från att jag var 7 till att jag blev 16. Jag heter Lova och jag blev mobbad från att jag var 7 till att jag var 15. När började mobbningen? Innan att jag blev mobbad så levde jag inte det livet jag lever idag. Jag levde som kille. Jag föddes så kille. Och detta var någonting som alltså var jättestort på hela skolan. Jag bor ju utanför en storstad. Så att det var en lite mindre by. Och jag var väldigt flickig. Jag hade liksom på mig alltså tjejkläder. Det var mycket så här rosa och det var mycket typ så här. Alltså jag minns typ att jag kunde komma till skolan med liksom klämmor och typ så här rosa tröjor. Och det var liksom anledningen till att de kände att det var någonting fel på mig. Och innan mobbningen så var jag en ganska glad unge. Alltså jag var verkligen så här supersprallig. Var liksom ute dag in och dag ut. Jag älskade teater och musik. Och liksom var ute och lekte konstant. Och älskade att vara med jättemycket folk. Jag har alltid varit en väldigt social människa. Så att jag har alltid liksom varit med väldigt mycket människor. Och när mobbningen väl drog igång så började jag dra tillbaka mig. Det blev mindre människor, folk började backa från mig. Jag liksom började må jättedåligt. Jag blev liksom superosäker. Alltså jag kunde komma till skolan och liksom direkt vid ingången av klassrummet har liksom massa killar som kallar mig för bög och kallar mig för jävla idiot och typ sa till mig att jag borde gå och hänga mig och det var liksom ganska grova saker för så unga barn. Redan på lågstadiet? Ja, redan på lågstadiet. Och det gjorde ju så att jag blev väldigt, väldigt, väldigt osäker. Hur var det själv för dig? Hur ändrades du? Jag var också jättesprallig. Jag har alltid varit en jätteenergisk tjej. Min pappa har velat utreda mig för ADHD ända sedan jag var 8. Liksom. Så att jag har alltid varit jättesprallig. Väldigt nära till mina känslor. Och det gjorde att ifall folk påstod typ att jag hade en ful tröja till exempel, då kunde jag bli jättearg och börja skrika för att jag accepterade inte att man sa det så till mig. Och då var folk så här, oj men du ger ju en reaktion, det är jätteroligt att reta. Och sen blev det också de här att jag var en idiot och man började frysa ut i mig. Jag kommer ihåg jättestarkt att på våran skolgård så hade vi man hade målat en sol på marken som kallades för kompissolen tror jag. Där man skulle typ stå ifall man inte hade någon att leka med under rasten och så skulle folk hålla koll på den typ så man kunde bjuda in folk. Jag stod i den solen i princip varje rast för att folk inte ville vara med mig. Jag älskade till exempel typ grupparbeten för då visste jag att då hade jag folk att prata med. För annars hade jag liksom ingen att prata med. Jag var ju hemma typ hela tiden. Alltså, medan folk lekte efter skolan så satt jag hemma liksom och målade i målarbok på mitt skrivbord. Typ. Jag var ju alltid ensam. Jag vet att jag hade ju väldigt mycket problem med att jag kom hem med smutsiga kläder för jag kunde bli slagen på skolan. Oj. Så att jag hade mycket kläder som förstördes. Och det var liksom så här, mamma och pappa kunde ju fråga varför går dina kläder sönder? Och då kunde jag liksom bara säga, ja men det är bara för jag leker. Men i själva verket kunde det vara för att jag blev nerputtad eller att liksom folk hoppade på en. Man ville alltid få mig att se dålig ut. Man ville alltid få mig att se ut som att jag var ett problembarn. Alltså hela skolan såg mig som ett problembarn. Både lärare och elever. Jag kommer ihåg en specifik gång, det här är ett jättestarkt minne. Jag sitter på baksidan på min skolgård på såna här 3 stänger. Du vet man kan göra typ så här volter och såna grejer på. Jag sitter på en sån helt själv och sen så kommer det typ både lärare och elever kommer fram till mig, omringar mig och står och skriker på mig hur värdelös jag är. Lärare och elever. Hur värdelös jag är, hur jag förstör skolan och bara står och allmänt förnedrar mig och här går jag kanske 2:a, 3:e klass. Och under tiden som det här händer så kommer min mamma och ska hämta mig och ser vad som händer. Det var som på film, jag kommer ihåg det jättetydligt. Mamma tränger sig förbi alla. Jag klänger mig fast som en apunge på henne liksom. Och mamma ställer sig och bara skriker och bara, vad är ert problem? Hur kan ni göra så här? Det är ett barn ni står och skriker på. Men det är sjukt för folk fattar inte. Alltså jag har också haft problem med att lärare mobbas. Alltså för folk tror liksom så här att mobbning bara är elever. Alltså många tänker typ så här, men mobbning det är liksom små barn som håller på med det.
det är vuxna människor. Ja. Alltså jag hade ju en lärare som var ganska vidrig. Alltså jag hade en period där jag mådde väldigt dåligt över min kropp. För att jag blev kallad för massa saker. Och det var väldigt mycket så här att man blev kallad för man för att man liksom såg ut på ett visst sätt. Jag kanske hade bredare axlar än resten av tjejerna. Liksom. Det är liksom ingenting konstigt med det när man föds man. Alltså det är, liksom så här, det är lite konstigt att man går på någon för det. Liksom. Men det kunde vara väldigt mycket transfobiska kommentarer från lärarna. Det kunde verkligen vara typ så här, nu får du ta och bete dig som en kvinna. När jag liksom kunde vara sur. Alltså det är helt sjukt. Va? Jag kunde liksom bli sur och liksom börja gråta och liksom skrika på lärarna och bara, ni fattar inte vad jag går igenom. Ni fattar inte min situation. Och så kunde de liksom bara så här, du får ta och bete dig som en kvinna nu. Alltså förstår du, liksom vuxna människor. Det här är liksom folk som Sverige har utbildat som beter sig så här. Och det var... Jag vet inte ens vad jag ska svara. Ja, men det är sinnessjukt. Alltså det finns inga ord. Alltså jag tänker så här, som transperson blir man ju utsatt hela livet. Alltså det kommer nog aldrig finnas en dag där jag lever i den här världen där transpersoner inte blir utsatta på något sätt. Jag önskar att jag kunde liksom leva fri och inte kunna ha folk som trakasserar mig. Men det händer ju. Det är klart att man är orolig. Men det här var liksom min ålder när jag var väldigt liten. Jag var liksom 10-11 när det här hände. Men värst blev det ju sen när man började högstadiet. Det var då oron kom. Men idag är jag inte rädd. Hur mådde du under tiden du blev mobbad? Alltså jag var jättedeprimerad. Jag har aldrig mått så dåligt i hela mitt liv. Jag tog mig inte upp ur sängen. Jag borstade inte mina tänder. Jag åt inte. Jag duschade inte. Jag kunde inte göra någonting med mitt liv. Jag började med självskadebeteende. Jag hittade droger och alkohol. För att jag kände att mitt liv inte är värt att leva längre. För jag kände mig som ett ständigt problem varje dag och vart jag än gick. Så att jag försökte egentligen typ bara få stopp på mitt liv, helt ärligt. Jag har stått vid tågstationen och bara stått där. För jag har inte vågat hoppa framför tåget. Jag har bara stått där och typ föreställt mig vad det hade eller hur det hade liksom varit att inte ens leva mer. Jag tror att det som stoppade mig mest från att faktiskt ta mitt liv var att mina föräldrar skulle vara utan mig. Jag ville inte ge mina föräldrar den sorgen. Hade jag inte haft den tanken så tror inte jag att jag hade suttit här idag faktiskt. Så jag mådde fruktansvärt dåligt. Alltså jättedåligt. Jag var så arg hemma också för att all min sorg hade blivit ilska. Så att jag var jätteelak mot mina föräldrar. Jag hamnade på UPH. Det är så här ungdomspsykolog typ grej så här. Där mina föräldrar tvingade mig att gå för att jag skulle få hjälp med mitt mående. Jag hatade att gå dit. Sen nu idag är jag glad över att jag gick dit. Men jag gick ju främst dit för mitt självskadebeteende. För att jag kunde inte gå en dag utan att skada mig själv. Sen i skolan, när jag väl var i skolan, så satt jag och meckade på skoltoan. Och sen så gick jag och rökte en holk bakom skolan för att jag skulle överleva dagen. För jag hittade liksom ingen annan utväg. För då kändes det som en utväg. För att då var liksom inte jag riktigt människa längre. Och då kände jag liksom att okej, jag skiter i alla. Samtidigt som jag inte gjorde det. Så jag mådde extremt dåligt. Extremt dåligt. Jag har aldrig mått så dåligt i mitt liv. Hur mådde du? Jag mådde väldigt dåligt. Alltså verkligen på en nivå. Det blev ju bara värre och värre och värre och värre. Det började liksom smått med att man liksom inte ville gå till skolan. Men började liksom skippa. Alltså verkligen så här. Skolkade jättemycket. Ja, men lite så här, det var liksom dag efter dag, månad efter månad. Alltså så här, det blev liksom längre och längre och längre. Och sen så började det ju. Jag kollade ju redan mycket i spegeln för att jag var så utseendefixerad. Just för att jag kände att jag inte var kvinnlig nog. Det var liksom det som var mitt största problem. Men att få höra det från andra också blev ju en extrem utseendefixering för mig. Det var liksom mycket om kropp och jag började kolla i spegeln och man började liksom kolla på maten. Man bara, äter jag för mycket? Äter jag för lite? Det blev liksom att man började hetsäta. Det blev liksom att man slutade äta. Och sen så hamnade jag i depression. Jag mådde väldigt, väldigt dåligt. Just på grund av mobbningen. Och någonstans när jag gick i åttan. I början av åttan. Så spårade det helt. För 7:an var liksom så här, då mådde jag skit hela. Men när jag började 8:an, då mådde jag så pass dåligt så att jag inte ville leva längre.
Och jag kände igen mig ganska mycket i den historien du sa med tåget. För att jag har haft så många kvällar där jag har stått vid tågstationen och väntat på att tåget ska komma. Tåget åker förbi och så tänker man, fan jag borde ha gjort det. Och så händer samma situation om och om igen. Det har liksom varit flera gånger man har suttit liksom med tabletter i handen. Det har varit flera gånger man liksom så här tänker på att är livet värt? Är det liksom det här jag måste gå igenom hela livet på grund av att jag lever öppet som transkvinna? Är det det här som kommer leda till min död? Är det det här som kommer vara slutet på livet? Men just på grund av mobbningen så mådde jag extremt dåligt. Och då började man festa och dricka och det var liksom alkohol och det var liksom alkoholen var verkligen en utväg för mig att gå ut och festa, att bara liksom kunna gå ut och bara dricka tills man inte orkar gå längre, dricka tills man liksom däckar. Och det var liksom varje helg gick jag ut och festade. Så att mobbningen, alltså jag mådde inte bra. Nej. Det spårade ju helt. Jag var verkligen så här, okej, men jag kanske är ett så stort problem som alla påstår. Jag kanske inte är värd att leva. Jag kanske inte är värd det jag får. Mina föräldrar kanske faktiskt inte alls älskar mig. Mina föräldrar kanske är jättebesvikna på mig. Alltså så här, jag var helt redo på bara, nej, alltså det här livet är inte värt att leva längre. Alltså helt ärligt. Vilket är ditt värsta minne från mobbningen? Jag vet en situation där jag faktiskt var rädd. Alltså på riktigt rädd. Och det var när jag var 13-14. När jag var ute och i min by är det väldigt mycket mopeder. Alltså killar liksom åker moped och det är liksom alltså så här crossmotorcyklar. Jag var ute med några tjejkompisar och så går vi förbi liksom en skatepark där man liksom brukar hänga där jag bor. Och där är det ett gäng med killar som jag vet att okej, men det här är liksom killar som brukar hålla på. Och det är specifikt i detta gänget så är det en kille och han är inte från min by, men han hänger mycket med folk som bor där jag bor. Okay. Och då blev det liksom att han visste vem jag var genom dem. Och han var ju alltid den som startade sakerna. Han skulle alltid skrika först, höja rösten först. Var liksom den som var mest högre av dem alla. Och startade grejerna. Han skulle vara den tuffa pojken. Ja, precis. Han var liksom machon av det macho i gänget. Och då får de för sig att de ska skrika på mig. Och bara börja hålla på, liksom skrika bög. Alltså så här töntigt skit liksom. Och så vet jag bara att jag bara kollar bak och bara hörde och så skriker jag tillbaka, håll käften typ så här. För jag var så trött på att de skulle hålla på liksom. Ja, såklart. Och jag bara hör hur folk börjar vråla, din jävla transa, alltså med allt de kan. Och jag bara fryser till och bara hör hur dessa killar börjar liksom mata med ord liksom. De ska slå mig och de ska göra dittan och dattan och när de fångar mig så ska de gruppmisshandla mig och jag kommer vara helt blå och det är min liksom första grej jag tänker på det är bara spring. Alltså ta dina saker och spring för att it's about to go down. Så jag tar mina saker med min tjejkompis och bara kutar därifrån och min tjejkompis bara vad händer? Och sen så säger hon då typ så här, men det är lugnt, de kommer inte slå dig för du är tjej. Och då så säger jag till min tjejkompis, det är inte så. Jag är trans och det vet du om. Och de hade kanske inte slått en tjej, men de hade slått en transtjej. Och där är skillnaden. Så jag tar mina saker och springer. Och jag bara hör mopeder och jag bara hör hur mer och mer folk grupperar sig. Då hade dessa killar ringt till sina vänner för att jaga efter mig. Så jag springer i denna byn och på den tiden hade jag inget busskort och jag var liksom så oskyldig. Jag vågade liksom inte ta bussen utan busskort. Jag var så oskyldig på den här tiden. Så jag bara springer och jag bara hör mopeder från ena hållet och från det andra hållet. Och jag hör från liksom bakifrån och framifrån. Och jag bara fryser till och jag bara, jag kommer inte komma ut härifrån utan att bli slagen. Antingen så får jag ta slaget och gå vidare eller så ringer jag polisen. Och så kollar jag på min tjejkompis och så säger jag måste ringa polisen för jag kommer inte komma hem säker annars. Jag kommer bli slagen. Så jag tar upp min telefon och ringer 112 och berättar för polisen att jag är jagad av killar för de vill slå mig. Och polisen liksom så här, men det är liksom ring dina föräldrar, säger polisen. Vilket är så här, mina föräldrar, jag vill inte att de skulle veta att jag var så här utsatt. Jag vill liksom inte att de skulle bli ledsna. Nej. Men så hör man i bakgrunden mopederna och motorcyklarna. Och då säger polisen, men vi kommer. Vi hör att de är bakom dig. Liksom. Vi hör att de är i närområdet. Och då gömmer jag mig i en buske. Och min tjejkompis blir jätterädd. Och istället för att stanna kvar så går hon hem. Hon lämnar mig ensam. Så där sitter jag 13-14 år gammal i en buske med polisen i min hand. Väntandes på att få komma hem säker. Och nu hade klockan redan blivit 8. Jag hade blivit jagad i ungefär 5 timmar. Av dessa killar. Non-stop. Men gud. Ja.
Men gud. Men vad hände när polisen kom då? Men jag blev hemkörd av polis och gick och la mig. Jag kunde inte somna den natten. Jag förstår det. För varenda moped jag hörde utanför, jag tänkte okej, men nu är de utanför. Jag tänkte bara nu bryter de sig in. För att jag hade blivit hotad om det tidigare, att folk skulle bryta sig in. Så att det var verkligen så här, det var nog en väldigt liksom så här traumatisk. Alltså verkligen så här, det kan nog vara bland det sjukaste, att jag verkligen blev jagad. Ja, hur var det för dig på högstadiet? Man började betta på mig om vem som kunde få ligga med mig först. Ja, jag har haft exakt samma grej. Min mest traumatiska upplevelse, när jag gick i 8:an så blev jag våldtagen på skoltoan. Och under den här tiden så höll jag på med en annan kille. Och alla fick ju reda på att jag då hade legat med den här killen på skoltoan. Men det var ingen som brydde sig om att det var en våldtäkt. Alltså alla hörde liksom bara om att vi hade legat. Och ingen lyssnade på mig när jag sa att jag inte ens ville. Det värsta med den upplevelsen var ju att allting hände så himla snabbt. Jag tror det kan ha med det här att göra också. Men att man bettade på vem som kunde ligga med mig först. Och hon skickade bilder, frågade bara. Alltså, för jag sökte också väldigt mycket uppmärksamhet hos andra killar sen. För att jag blev så osäker. Så efter att jag blev våldtagen på skoltoan så fick hela skolan reda på att jag då hade legat med den här killen. Och då började folk återigen kommentera att jag var hora, jag var äcklig, jag var en slampa. Man kan göra vad man vill med dig. Man började skriva saker på skoltoan om mig, att jag var också hora och så här. Att jag var smuts, jag var äcklig. Man skulle akta sig för mig också, för jag hade tydligen en massa sjukdomar. Man ville inte vara nära mig. Och det var liksom allt från himmel och jord på dessa klosterväggar. Alltså, man skrev allt. Man började skrika efter mig i korridorerna. Alltså det var... Jag vet inte ens, nu tappar jag bort mig helt här. Det var så jobbigt att tänka tillbaka på det. Var det någon runt omkring dig som reagerade på mobbningen? I början reagerade ingen. Kanske någon så här enstaka lärare som reagerade på det. Bara, men vad hände på rasten liksom? Men sen så märkte folk det. När jag hamnade liksom i självskador. Då märktes det ju. Så här, man kommer liksom till skolan med uppskurna armar. Då blir det ju lite så här, vad har hänt? Vad är anledningen bakom detta? Så efter ett tag så märkte ju mina föräldrar att okej, men hon mår inte bra. Hon undviker skolan, hon hamnar i bråk, det är liksom slagsmål på skolan. Hon är utåtagerande, vad är det som händer? Men redan när jag var yngre så reagerade de, men det var inte på samma sätt. För när jag väl kom upp till högstadiet, då var det liksom att jag kunde komma hem helt förstörd. Alltså verkligen gråtandes eller ledsen eller liksom sur. Och det, mamma och pappa var nog de första som märkte det. Men sen så tror jag också att mina vänner märkte det ganska så tydligt. Hur var det för dig? Märkte någon? Ja, mina föräldrar märkte. De märkte ju på mitt beteende hemma. För att jag var ju en person i skolan och en person hemma. Hemma är ju alltid en safe place. Hemma är ju alltid, tyvärr är ju föräldrarna de som ofta får ta liksom smällen från barnen. Alltså det liksom... blir ju så, för man tar hem alla liksom aggressioner och ilskan. Och det blir liksom att, men vem fan ska jag bråka med nu? Alltså vem ska jag ta ut det på? Då blir det bara att mamma och pappa står där, eller ens lillebror. Alltså jag vet inte hur många gånger jag skrikit ut min bror för ingenting. Liksom. Och jag har skrikit ut min lilla syster. I'm very sorry. Nej, men alltså när jag mådde som sämst så var jag som värst hemma. Och min mamma lever ju efter mottot där älskar mig som mest när jag förtjänar det som minst. Min pappa var jätte besviken på mig, tror jag. Eller väldigt ledsen. Nej, besviken var han inte. Han var mer ledsen på mig för att jag var så elak. För jag visste inte vart jag skulle ta vägen. Medan min mamma var liksom så här, försökte vara liksom en nallebjörn liksom. Och jag var liksom bara, låt mig vara, jag vill inte ha någonting. Jag var jättearg. Så mina föräldrar märkte det alltså jättetydligt. Sen fick ju jag orosanmälningar till SOS för att jag inte var i skolan. Och du vet, man fick reda på att jag knarkade och sånt. Så att, men SOS tyckte inte jag riktigt hjälpte mig till en början. Det var dock bara väldigt skönt att prata ut med folk som jag inte kände. Och ibland var det nästan skönt att prata ut med folk som, alltså olika människor. Att det inte var bara samma människa som man liksom satt och spydde ut massa ord till. Liksom. Att det var olika. Så att det kändes nästan bra att det var fler som visste om att jag mådde dåligt. Det låter jättekonstigt, men det kändes nästan jag skönt. Jag förstår vad du menar. Det kan vara skönt. Ja. Hur har det känts för dig att träffa dina mobbare idag? Oj, jag hade fått jätteont i magen. Jag hade fått
jätteont i magen. Grejen är att det var inte bara en mobbare. Det var ju flera. Ja. Och tyvärr är ju stan som jag bor i väldigt liten, så att jag ser ju ibland folk. Och du vet, alltså men samma här. Alltså jag bor också i en hela liten magen droppar. Du vet, jag är så här, nej. För att även ifall jag är en helt annan människa idag så känner jag mig som samma person som jag var då när jag ser dem. Ja. Men jag är exakt samma. Alltså, och jag är så rädd att de liksom typ ska få för sig att säga någonting och så här, träffa mig så hårt igen som de gjorde då. Samtidigt som jag hade velat skrika på dem och berätta för dem hur de har förstört mig, så hade jag egentligen bara typ, alltså, suttit och tittat på dem bara. Alltså jag hade inte fått fram någonting. Ja. Vad tror du att du hade känt? Alltså jag träffar ju fortfarande mina mobbare. Alltså, det finns ju mobbare som liksom har slagits eller liksom kastat saker efter den. Och de kan jag faktiskt tycka är ganska jobbigt att träffa. Vissa av dem skäms idag. Alltså jag har varit ute och festat och så har jag mött på dem. Och så har det liksom, vissa har ju kommit fram och verkligen bara så här, hej, hur är det med dig? Och verkligen så här skämts, och man ser på dem att de skäms. Men istället för att be om ursäkt så har de bara låtsats som ingenting. Vilket är mycket värre än att be om ursäkt. För hade du bett om ursäkt och bara, fy fan vad jag var dum, jag var liksom ung och dum. Be om ursäkt. Exakt, alltså be om ursäkt. Alltså om det är någon där ute som vet att de har mobbat någon annan, bara det spelar ingen roll hur länge sedan det var. Skriv ett förlåt. Ja, skriv ett förlåt. Säg det till en vän, gå och berätta det. Alltså bara be om ursäkt. Hur mår du idag och hur har det påverkat dig? Alltså mobbningen har ju påverkat som fan. Jag kan vara jävligt osäker på mig själv ibland. Man kan liksom kolla i spegeln och liksom kolla på saker som mobbarna har sagt. Och kolla in på sig själv och verkligen bara, men gud, jag ser hemsk ut. Det finns ju vissa områden där jag blir obekväm att gå i. Till exempel så finns det det finns en viss kiosk där jag bor. Där jag verkligen inte kan gå förbi för att jag tänker bara på mobbningen. Jag kan till exempel absolut inte gå förbi min gamla högstadieskola. Alltså det är... Varenda gång jag går förbi där så får jag liksom rena rama panik. Jag tycker det är så jobbigt. Och det har ju gjort samtidigt så att man blir osäker. Men det har också gjort mig så jävla stark. Alltså mobbningen har gett mig en jävla attityd som är så sjuk. Alltså när folk säger saker så kommer det in ena örat och ut genom det andra. Alltså jag kan inte bry mig mindre vad folk säger idag. Alltså man blir så säker i sig själv på ett sätt av mobbningen. Man blir liksom så stark i sig själv. Och man har sån respekt för sig själv. Och man respekterar sig på ett helt annat sätt. Hur har mobbningen ändrat dig? Hur mår du idag? Idag mår jag bra. Faktiskt, det trodde jag. Jag trodde inte att jag skulle någonsin må bra igen. Men idag mår jag mår bra. Jag är lycklig idag. Jag är... Alltså gamla lilla Lova i huvudet. Alltså jag är så barnslig i mitt huvud. Och nu kan jag stå för att jag är det. Nu ska vi svara på följarnas frågor. Vad kan man göra för att stoppa mobbning när man ser det hända? Ja, men man kan gå in och så kan man säga, vad håller du på med? Bara helt ärligt, vad håller du på med? Ja. Och om de säger, ja men hon har en ful tröja på sig, då så säger man, ja men då får väl du tycka det, men du kan hålla det för dig själv. Alltså det är egentligen så basic svar. Men att egentligen bara gå in och stötta personen som man ser blir utsatt kommer göra sån skillnad i den personen som blir utsatt, alltså liv. Ja, mobbning finns i olika grader. Jag tänker när det är en fysisk situation, vi säger att du ser någon bli slagen, självklart ska du ju steppa in. Men vi säger nu att du ser att okej, men gud, någon blir liksom utsatt och du inte vågar prata med den här personen eller liksom hoppa in i situationen, då ska du gå till en vuxen. Vi ser nu att det händer någonstans där det inte är folk som kan hjälpa, ring snuten. Alltså polisen hjälpte mig i stunden. Om det är en person som aktivt blir liksom utsatt för ett brott så ska du ringa polisen. Alltså det är inte så svårt. Jag har haft situationer där jag liksom blivit fullt ut misshandlad. Och jag har haft folk som hade kunnat ringa polisen eller hade kunnat ringa någon äldre. Men istället så satt de bara och tittade på. Det viktiga är att man faktiskt försöker göra någonting. Precis, försöker stoppa situationen och prata. Finns det saker som kan vara mobbning men som inte alltid ses som mobbning? Det finns ju saker som är mobbning men som inte ses som mobbning. Jag tänker, alltså, man kan ju bli mobbad alltså, av en partner. Man kan bli mobbad av sin bästa vän. Man kan bli mobbad i ett kompisgäng. Till exempel, vi säger nu att du liksom aktivt hela tiden ska liksom påpeka småsaker hos din partner till exempel. Vi säger nu att du sitter och bara men ditt hår ser konstigt ut på den här bilden och sitter och skrattar åt det. Det är ju mobbning. Alltså det är bara att det är liksom normaliserat. Alltså den enkla förklaringen av vad mobbning är, det är ju att någon är elak flera gånger. Har du förlåtit mobbarna idag? Inte alla.
Nej. Absolut inte alla. Vissa av de här mobbarna har bett om ursäkt. Men absolut inte alla. Nej. Ja. Du då? Jag har väl förlåtit några. Det finns ju... Jag har förlåtit dem som jag gick i lågstadiet med. Alltså jag tänker liksom så här 1:an, 2:an, 3:an upp till liksom 4:an. För då är man liksom liten, man är dum, man är liksom så här... Alltså alla var dryga i den åldern. Alltså det var liksom sandlåda nivå. Men alltså jag kan inte sitta här och säga att jag har förlåtit folk från liksom högstadiet. För att jag tycker att när man går i högstadiet, då är du ändå mentalt i en ålder där du ändå vet vad rätt och fel är. Förstår du vad jag menar? Sen är det självklart att jag har ju förlåtit folk. För att jag vet, när man har blivit mobbad så vet man ganska enkelt skillnaden när folk ber om ursäkt på riktigt och när folk bara ber om ursäkt för att. Så att det finns ju folk som jag har förlåtit även i högstadiet. Men de flesta har jag inte förlåtit. Det är många i högstadiet som jag heller inte har förlåtit. Ja, men det är väl främst de på låg- och mellanstadiet som man har förlåtit. För det var ju som värst på högstadiet. Liksom. För att man var så liten. Jag kommer inte förlåta dem som ständigt sa till mig att jag äcklade dem och fick dem att tappa aptiten. Jag skulle göra alla en tjänst och ta mitt liv. De människorna kommer jag heller aldrig förlåta. För att fy vad ni förstörde mig. Ja. Fy alltså. Du verkar så jävla grym alltså. Jag är väldigt imponerad över att du liksom under hela den här tiden har vågat vara dig själv. Det där är, alltså det är snyggt jobbat. Jag tycker det är väldigt starkt av dig att prata om ditt övergrepp. För jag tänker att det är väldigt viktigt att vi unga tjejer pratar om det. Och jag tycker det är väldigt, väldigt starkt av dig att du tar upp det. För att det ska normaliseras att liksom så här prata om det. Ja? You're amazing. You are amazing. Tack för idag, Fina. Nu går vi hem. Det är så bra.